När du nu har hundratals bilder, vad ska du göra sen då? Jo, men granska dem riktigt noga och välj ut de bilderna som tillför något. Alltså varje bild måste förtjäna sin plats i din annons, så tänker jag. Alltså även om du har 50 bilder som är bra så hjälper det inte. Det blir jättetråkigt att titta på. Liksom, var kritisk när du väljer dina bilder. Det vill jag skicka med dig. De första 5-6 bilderna ska du välja med omsorg. För det är de som kommer först i annonsen. Alltså lägg inte bilderna i en prydlig ordning från liksom början till slut i hemmet. Man börjar med hallen och så går man ut i vardagsrummet. Nej, utan det ska vara de bästa bilderna. Det som ger en snabb överblick av hur boendet ser ut. Jag använder Snapseed för att redigera mina bilder. Och alla bilder redigeras. Använd åtminstone ett automatiskt filter. Nu ska vi fortsätta prata om namnet på boendet. Namnet fungerar ju på olika sätt på Booking och Airbnb. På Booking har vi valt att ha ett namn helt enkelt på stugan. Vi väljer namnen utifrån adress eller fastighetsbeteckning. Så ett ställe heter The Buar Cabin. Vi tycker det är bäst med egen namn på Booking och det är ju för att de hamnar ju i listorna med hotellen. Ett namn på ett ställe är ju lättare att komma ihåg än att det står liten stuga med 4 sovplatser. På Airbnb så uppmuntras man ju att välja beskrivande rubrik och vi är inte helt förtjusta i det där. En liten stuga med 2 rum och kök. Det är inte direkt något som man kommer ihåg. Det hjälper ju inte om den heter fantastisk stuga med utsikt. Det försvinner i mängden liksom. En presumtiv gäst tittar ju på mängder med stugor och boenden. Både på ditt område i Sverige men också på andra ställen. Så att det behöver ju vara någonting att hänga sig fast med som gör din annons speciellt. När jag själv har letat boende så har jag tyckt att det här varit ett problem. Men det här är självklart en smakfråga. På Airbnb så får du en möjlighet att beskriva ditt boende och den chansen ska du ju ta såklart. Både på svenska och på engelska. På booking.com så har du istället möjlighet att lägga in text under värdskap. Och där lägger vi in samma sak som Airbnb. Och där vi beskriver ju också Strömstad som ort och västkusten där. Semesterfiraren har ju kanske bara en vag idé var de vill åka. Och här har ju du möjlighet att påverka dem. Och de kanske inte har jättebra koll på om de ska bo i Lysekil eller Bovallstrand eller Strömstad. Så här kan ju vi peka ut utflykter som de kan göra. Här i Strömstad till exempel, då kan vi ju berätta att Halden ligger inte så långt härifrån, Haldens fästning. Vi har ju Koster och massa andra saker. Men vi presenterar också att det ligger ett fornlämningsområde här, bara 100 meter ifrån våran stuga. Och att det är trevliga promenadvägar där. Och det är någonting som uppskattas mycket och jag skulle nog säga att nästan alla går den turen som kommer hit. Det här gör ju att gäster tycker att du som värd också är bra om du kan tipsa dem om vad de ska göra. När vi ska till exempel Astrid Lindgrens värld, då vet vi ju bara att vi ska dit 1 till 2 dagar. Men resten av tiden, här vill vi ju semesterfirare ha tips om vad vi ska hitta på. Så ta den chansen. I en annan video så ska jag berätta lite om hur du kan använda din lokala kunskap för att gästen ska knyta an till din plats och din stuga. Och då tipsar de ju i sin tur också sina vänner om att komma hit.